I B-uppgiften här så får jag titta på vad som finns inne i parentesen först. Så jag skriver 3 subtraherat. Sedan förlänger jag de här båda bråken så jag får samma nämnare. Och för att få samma nämnare så får jag multiplicera det här bråket med 6. Så jag multiplicerar täljare och nämnare med 6. Och det här bråket får jag multiplicera med 5 för att få samma nämnare. Så vad jag får då, det är parentesen. 4 gånger 6, det är 24 trettiondelar minus 5 gånger 5, det är 25 trettiondelar, sådär. 3, det är ju 3 fortfarande, och så sen 24 minus 25, det blir då minus en trettiondel, sådär. Minus minus blir plus, så det här är då 3 plus en trettiondel. Sådär. Och då är frågan, hur många trettiondelar är siffran 3? Jo, det är 90 stycken trettiondelar plus en trettiondel. Det här blir då 91 stycken trettiondelar. 91, 9 plus 1 är 10, så 91 är inte delbart med 3. Inte delbart med 10, inte delbart med 5. Inte delbart med 6 heller. Alltså, det där är mitt svar i B.